En av de viktigaste frågorna nu för Malmö och hela vår region är att se till att säkra att vi får en gränslös region. Så att man med trygghet kan känna att det funkar att bo och jobba, studera och ta del av fritidsutbudet på båda sidor sundet. För Malmö som är en hamn och kuststad har det alltid varit självklart att blicka ut i världen över landsgränserna. Och idag är Öresundsregionen Nordens största arbetsmarknadsregion. Och genom att jobba klokt tillsammans över landsgränsen så tar vi vara på det. Det handlar om att se till att gemensamt attrahera investeringar, att säkra att företag som väljer att etablera sig eller växa i vår region får tillgång till kompetens och att invånarna i vår region har möjlighet att söka ett brett utbud av olika arbetstillfällen.